på BRF Lokstallet så kör vi med Weiser golvbrunnar. Vi ska montera ungefär 150 stycken. Hittills har det gått väldigt bra, väldigt smidiga. Man sparar mycket tid på dem. Jo, det är ju så att just en golvbrunn är ju så väldigt viktigt. Alltså, så just man säger bara golvbrunn så tänker man till lite extra. Så att man får det här så att det blir väldigt bra. Alltså att man får höjderna rätt, så att den är rak och allting. För det misslyckas man med sådana saker så blir det så stora problem. Ja, det är ju att man läser bruksanvisningarna och kollar. Vi dubbelkollar ju höjderna två gånger. Först monterar vi brunnen, sätter dit den och sen så löser vi det med lasern. Sen så går det ju, så går de upp och lägger överarmering och allting. Och då går de ju över sina fotplåtar och även då dubbelkollar vi det våg och kollar höjden ytterligare så man verkligen, så den är 100 rent ut säkert.